Martin, vi har konstaterat att du är säljare av annonser i till exempel Kyrkans Tidning. Ja, hur hamnar man i detta? Nej, jag halkade in på ett bananskal. Jag har jobbat som säljare kanske 10-15 år. Ja. Och började där 2008. Ja. Men det är en rad olika tidningar. Det är ju inte bara Kyrkans Tidning, utan det är ju en tidning som heter Kyrkogården och en tidning som heter Dukates också. Finns en tidning som heter Kyrkogården? Jajamän. Ja. Den hette faktiskt, tidigare på 1800-talet hette den Sveriges likbrännarförening. Självklart. Ja. Gick det bra för den? Ja, de har bytt namn ju, lyckligtvis. Ja. Ja. Kanske går lite bättre än den förra tidningen då. Ja. Eller, ja. Bra. Och det går ju bra för dig så här långt. Du har likbränt en livlina. Du har bränt ett lik. Du har två lik kvar. Och det är 50-50 och ringet lik. Ja, du förstår vad jag menar. Funkar lika bra. Ja, vi har kommit fram till den åttonde frågan i alla fall. Och den är för 50 000 kronor, den kommer där. Yes.